Fundera kring det beslut som du fattat kring ditt eget liv. Dina vägval i yrkeslivet eller studier eller kärleken. Hur många av dem har varit rationella? Och vad skulle det innebära att säga att de var rationella? Rationalitet är ett centralt begrepp inom organisationsforskningen och med rationalitet kan man avse olika saker. Ordet i sig kommer från latinets ratio som betyder förnuft och det man kanske oftast tänker på när man pratar om rationalitet är det som kallas för fullständig rationalitet. Ibland kallas den här modellen för economic man. Den ser ut så här. Idén om fullständig rationalitet baseras på att vi har fullständig information om vilka mål vi vill uppnå. Vi har fullständig information om vilka olika handlingsalternativ som vi kan använda oss av för att uppnå de här målen. Och vi har också fullständig information om konsekvenserna av olika handlingsalternativ. Och med hjälp av det här och med hjälp av att vi är förnuftiga så kan vi fatta ett optimalt beslut som på bästa sätt hjälper oss att nå de här målen. Men den här modellen är inte problemfri. Till att börja med, den kallas för economic man. Vad betyder det? Ja, man kan säga att idén om fullständig rationalitet har en ganska tydligt manlig könsprägel. Det består av en rad egenskaper som vi normalt sett tillskriver manlighet, som vi ger en manlig könsidentitet. Och det här betyder samtidigt att en rad saker som vi förknippar med kvinnlig könsidentitet, schablonmässigt naturligtvis, men saker som intuition, känslor och så vidare, relationer. Den typen av frågor finns inte med i den fullständiga rationalitetens modell. Så det går alltså att argumentera för att det är en könad modell. I de sammanhang vi oftast pratar om rationalitet så är det beslut och beslutsfattande. Och här kommer ett annat problem. Organisationer fattar inte alltid beslut. Faktum är att man kan nog med fog påstå att det mesta som sker i organisationer sker rutinmässigt. Det vill säga utan att vi ägnar särskilt stor tid åt beslutsfattande. Vi gör som vi brukar göra eller som vi förutsätts göra i organisationen. Och det innebär att det kommer inte in den typen av överväganden som den här rationalitetsmodellen förutsätter. En annan faktor som kommer in är det som kallas för spårbundenhet eller path dependency. Det betyder att de beslut vi fattar, de vägval vi gör, påverkar våra framtida möjligheter. Modellen med fullständig rationalitet baseras på en idé om att vi hela tiden omvärderar och utvärderar situationer. Men i själva verket så leder spårbundenhetsfenomenet till att vi låser oss inne i handlingsplaner och därmed stakar ut vår framtid. Vi kan inte riktigt göra den typen av överväganden som fullständig rationalitet handlar om. Ytterligare en invändning mot modellen om fullständig rationalitet är de här antagandena. Är det verkligen så att vi alltid har koll på vilket mål vi vill nå? Eller att det finns ett mål och inte flera som kanske sinsemellan dessutom har inbyggda konflikter? Har vi verkligen fullständig information om olika handlingsalternativ? Har vi verkligen fullständig information av konsekvenserna av de olika handlingsalternativen? Svaret på sådana frågor måste tyvärr bli nej. Och det betyder att hela basen för den här idén om fullständig rationalitet blir väldigt, väldigt svag. Och när den raseras, då måste vi också se att nej, men det här är nog inte ett särskilt smart sätt att försöka beskriva hur beslutsfattande i organisationer faktiskt fungerar. Det här betyder att i ganska många sammanhang så pratar man inte om economic man utan en annan modell som kallas för administrative man. Fortfarande man, notera. Men administrative man eller idén om begränsad rationalitet tar hänsyn till sådana saker som att vi har kognitiva begränsningar. Människor kan inte hantera hur mycket information som helst. Faktum är att får vi för mycket information så tenderar kvaliteten på beslut att sjunka snarare än att öka. Den tar hänsyn till att mål hela tiden är under förhandling. Mål förändras och olika aktörer har olika uppfattning om vilka mål som gäller. Det tar hänsyn till att den information vi har tillgänglig dels är begränsad, vi har inte information om allt.
Den är också mångtydig. Det är inte alltid vi vet hur vi ska tolka informationen. Hur ska vi förhålla oss till den information vi har tillgänglig? Som vi vet så kan information ofta tolkas på väldigt olika sätt. Konsekvenser av våra handlingar. Ja, vi kan för det första inte hålla på att utreda konsekvenser in i det oändliga. Vi kan hålla på med konsekvensutredningar hur länge som helst. Vi kommer aldrig komma till handling om vi ska utreda alla konsekvenser. Och för det andra så innebär det att många av dem vet vi inte. Vi känner inte till konsekvenserna. Vi kan bara ha vaga idéer om dem. Så konsekvenserna kommer i många fall vara okända. Allt det här leder fram till att vi pratar om att man fattar satisfierande beslut. Det vill säga att de är tillräckligt bra för syftet som ligger för handen. Inte optimala, utan good enough. Så vad är då egentligen rationellt? Kanske är det så att det inte är särskilt smart att prata om rationellt som om det vore ett enda begrepp. För det första, många kommer förknippa det med fullständig rationalitet, vilket alltså inte är en särskilt bra modell. Det andra som modellen med begränsad rationalitet visar är att det kommer finnas olika rationaliteter i organisationen. Det kommer finnas flera olika sätt att betrakta vad som är förnuftigt i ett visst sammanhang. Så vi behöver en bredare palett att välja från när vi ska prata om rationalitet. En sådan har tagits fram av en svensk organisationsforskare som heter Nils Brunsson. Och han gör en skillnad mellan beslutsrationalitet och handlingsrationalitet. Som vi ser i den här tabellen så påminner handlingsrationalitet ganska mycket om den begränsade rationalitetsmodellen. Den är fokuserad på att åstadkomma handling. Det är inte relevant att utvärdera alla konsekvenser, för då kommer vi aldrig agera. Det är bättre att utvärdera ett fåtal konsekvenser så att vi snabbt kan komma till handling om vad vi vill göra. När det gäller mål, ja, det kanske är bra att ha vaga och oklara mål. För om vi har oklara mål för det vi vill genomföra, då är det lättare att rekrytera andra aktörer till vårt projekt, till exempel. Då kan de läsa in sina egna intressen och målsättningar, och på det sättet så får vi med dem på båten. Beslutsrationalitet, den används, menar Brunsson, snarare för att legitimera det vi redan har gjort eller förklara vad vi har gjort för andra aktörer, så att vi verkar rationella och förnuftiga. Så rationalitet är mer komplicerat än vad man kanske från början tänker sig. Om vi erkänner att det finns olika intressen involverade, så måste vi prata om flera olika rationaliteter. Ibland pratar man om det här med ett lite annat språkbruk. Det är inte alltid ordet rationalitet är det man använder. Inom institutionell teori så finns det en teori som heter institutionella logiker. Och inom den menar man att olika professioner till exempel har olika logiker, olika rationaliteter för hur man ska utföra arbete. Och det här kan leda till ganska stora problem eller konflikter i organisationer. Ta ett sjukhus till exempel. Vi kommer ha läkare som är ganska hårt fostrade i att fatta medicinska beslut, förhoppningsvis på goda grunder. Vi kommer ha ekonomichefer som har som uppgift att se till att sjukhuset håller budget och att det ligger inom de verksamhetsramar som har lagts upp av huvudmannen. Vi kommer ha sjuksköterskor som har en lite annan typ av medicinskt orienterad logik än läkarna. Medan läkarna kanske är mer inriktade på att bota sjukdomar, så är sjuksköterskorna lite mer omvårdnadsorienterade i sin logik. Och de här kommer inte alltid överens. Vi kommer ha konflikter mellan de här logikerna eller då rationaliteterna i organisationer som på olika sätt måste hanteras. Men att då reducera det här till att handla om att det finns en övergripande rationalitet som är bäst för alla, det inser vi snart att det fungerar inte. Utan här måste vi hantera olika rationaliteter och hitta arenor där de här rationaliteterna kan mötas på ett produktivt sätt. Ett av de stora problemen med en alltför ensidig syn på rationalitet är när ledningens rationalitet blir den enda som blir gällande. När ledningens rationalitet är den som ska, så att säga, tryckas ut i organisationen. Och när organisationen får ett väldigt snävt mål att leva upp till. När effektivitet i ekonomisk bemärkelse kanske blir det enda och dominerande målet för organisationen. Då kan vi få effekter som till exempel degradering av arbete. När arbetet i och för sig blir ekonomiskt effektivt, men när den som ska utföra arbetet får göra det på ett sätt som gör att det blir degraderande. Arbetet förlorar sitt meningsinnehåll och den här människan blir då bara en resurs i organisationen
och är bara till för att organisationen ska existera och får inget riktigt människovärde. Och när det här blir effekten av en för snäv rationalitetssyn, ja, då vet vi att det är dags att försöka öppna upp den organisatoriska vokabulären och lämna utrymme för fler rationaliteter och låta dem mötas.